Högst upp häckar lunnarna och stormfåglarna. På hyllorna längre ner sillgristorna. Linan läggs kring 2 grova pålar och man är noga med att se till att linan inte är snodd. När äggmannen nu går över stupet har han en 200 meter lodrätt bergvägg under sig. En ofantlig bergvägg där en människa är ett litet kryp. Ett myllrande liv under de månader äggen ruvas och ungarna matas. Genom att sparka av mot bergväggen och med rop till inskötarna kan äggsamlaren förflytta sig från avsats till avsats. Alla som kan hjälper till, ett uttryck för den samverkan och känslan av inbördes beroende som utmärker färingens liv. Här existerar ett slags kooperativ samhällsform som leder sitt ursprung från tider långt innan sådana ekonomiska teorier uppfunnits inom vårt industrialiserade samhälle. Vinsten delas efter behov och förtjänt bland bygdens 200 invånare. Och man får kontanter också, för de flesta äggen säljs för 50 öre styck. På Skoe kan man plocka över 30 000 lomviägg under den vecka fångsten varar. Men det beror ju förstås på vädret. Ja, en dag är sjön lugn. Då kan Fågelberget nås från havet. Här på Skoe lever en gammal vacker tradition kvar. När de kommer ut utanför landningsplatsen sätter de motorn på halv fart och sjunger en psalm och anbefaller sig sin herres hand inför det farliga Fågelberget. ...400 meter lodrätt reser sig här klipporna. Alla måste ha ullsocker på fötterna för att inte gratta på de hala klipporna.
så kallade skölingar, fastsatta vid smalbenen med tjocka ullsnören. De två som klättrar först, de tar ju de största riskerna. Men de tar i regel inga risker, för de är erfarna, starka män. Risken ligger i de lösa vulkaniska bergarterna. Vi som kommer efter, vi har en lina om livet och en att hjälpa till med. Här uppe möter vi en helt annan värld. Det är lomviernas, sillgrisslernas värld. Denna äggbeskattning har bedrivits sedan urminnes tider utan att fågelbeståndet minskats på dessa hyllor. För det är ju lyckligtvis så att fru Lomvie beredvilligt lägger ett nytt ägg och hinner få ungen ruvad och klar att lämna hyllan om man tar hennes första ägg så tidigt på sommaren. Ja, när äggen är hopsamlade på en viss hylla är det tid för en måltid. Och i det här fågelberget sker den alltid på en klippa som på grund av sin form kallas lejongapet. Där är han, silhuetten utanför klippan, äggsamlaren. När äggmännen klättrar ner till lagom höjd kan äggpåsarna hållas ombord i de väntande båtarna. Tuota varustelma narukkuun siimuruovi, seitsemän seuran niiran grafikin kantaan. Ja ton graffi ainoon.